Har du någon gång hört talas om vattenfasta? Om inte, så kommer jag berätta lite om vad det är, vad man gör och hur det går till. Man tror att vattenfasta kommer från forntida Egypten och man använder vattenfasta som ett läkande instrument. Genom vattenfasta så är det enda du gör är att dricka vatten. Och genom att du bara dricker vatten så tar du heller inte in några kalorier alls. Och det din kropp gör då till slut är att den förbränner för att få energi. Cirka 80% av kroppens energier går åt till att smälta maten som vi faktiskt äter. Och dricker man bara vatten under en lång period så kan faktiskt dessa 80% användas till att reparera kroppen istället. Och det förklarar ju ganska tydligt till varför vi blir så trötta efter att vi ätit ett stort mål med mat. Intressant? Men låt oss ta lite fördelar med vattenfasta. På bara 3 dagar så kan vattenfasta reparera hela immunsystemet. Den gör sig av med dåliga eller skadade celler. Den minskar sötsuget. Den använder fett som energi. Den slår ner på åldrandet. Den minskar också risken för hjärtsjukdomar. Och det finns många, många fler fördelar. Jag har vattenfastat förut i 1 dag, 2 dagar, 3 dagar, till och med 4 dagar som är mitt rekord. Men i denna video så tänkte jag försöka mig på att slå rekordet och fasta i minst 5 dagar. Och detta är såklart inte så himla lätt att göra och dag 2 brukar alltid vara värst då din hjärna bara ger dig massa matbilder. Bara skriker att den vill ha mat och allting. Ditt luktsinne blir typ starkare. Du känner doften av mat. Du tänker bara på mat. Så att det här är svårt. Det är inte så enkelt. Men vi ska klara det. Och självklart så ska ni få se lite före och efter bilder. Nu kör vi. Tja, det är jag som är Jocke. Tjena, det är dag 2 på min vattenfasta och vad gör jag? Jo, jag dricker massa vatten. Dag 1, inte så svår. Det är dag 2 nu. Tycker det går ganska bra. Min hjärna tänker ju på mat hela tiden, men så fort jag börjar tänka på asmycket mat så dricker jag bara sjukt mycket vatten. Försöker ta det lugnt. Sitter vid datorn här lite. Håller koll på min subscriber count. Är du ny på kanalen, kom ihåg, subscriba. Det skulle betyda jättemycket för mig. Tycker det går hyfsat bra ändå. Det är fint väder ute. Det finns inget att klaga på. Ska bli riktigt kul att se vad som händer efter dag 5. Ja, tjena, det är dag 3 och hur känner jag mig egentligen? Jag har varit utan mat i ganska många timmar nu. Och vad gör jag? Jo, jag dricker ton efter ton med vatten hela tiden. Har inte gjort så mycket. Jag känner att jag inte har haft energin till att göra det heller. Konstigt nog. Men jag tänkte faktiskt gå iväg till gymmet nu. Och träna för att se hur det känns. Och hålla ut till dag 5 helt enkelt. Så får vi se vart det leder och om jag fortfarande kan hålla ut. Men jag känner att jag kommer hålla ut. Jag kommer klara det här. För att det har varit värre förut. Men det roliga är att jag sitter typ på YouTube och kollar typ så här matvideos. Typ så en massa hamburgare, pizza, glass. Ja, för fan alltså. Det... Min hjärna skriker efter mat. Men vi ska klara challengen. Och jag tycker vi testar att gå iväg och träna. Så... Så det är fortfarande dag 3. Det är bara 1 dag till att hålla ut. Klockan är 6:30 och jag bara... Det börjar bli riktigt jobbigt nu faktiskt. Det börjar bli för jobbigt. Men vi ska greja det. Vi ska naila det. För nu ska vi ut på promenad. Nu ska vi ut på promenad. Och jag vattenfastar hela dagen lång. I 5 dagar i sträck. För nu ska vi ut på promenad. Jag älskar att vattenfasta. Jag älskar att se andra när de sitter och äter på restauranger. Och så kommer jag där och bara... Sådär, jag och X är på väg att gå till ICA Maxi. För vi ska köpa maten som jag ska bryta min fasta med. Och jag kommer göra en ny video där jag bryter min fasta och vad jag gör med och varför jag gör det.
Vi ses imorgon. Sista dagen på min fasta. Grymt. Här går jag och vloggar som aldrig förr. Ja, sådär ja. Tjena, det är sista dagen som jag kör min vattenfasta på. Imorgon så kommer jag kunna äta igen, vilket kommer bli super nice, superbra. Idag så kommer jag bara ligga och dega, kolla på serier, kolla Netflix och bara chilla. Jag kommer inte göra någonting för att jag känner verkligen att min kropp håller på att äta upp sig själv. Jag är verkligen inte att leka med idag, känner jag. Så jag ska bara fortsätta dricka mitt vatten. Och så kommer vi se varandra imorgon. Åh. Oh. Shit alltså. Jag nailar det. Jag klarar det. Jag har vattenfastat i 5 dagar nu. Och nu ska vi gå och kolla vågen. Se hur mycket jag väger. För jag har antagligen gått ner några gram, något kilo, vad vet jag. Vi ska kolla det nu. Och sen så ska vi bryta min fasta. Äntligen. Mat. Shit alltså, jag har gått ner cirka 4 kilo på bara 5 dagar. Riktigt sjukt ändå. Medan jag går igenom några saker du ska tänka på innan du vill pröva att vattenfasta, så kommer ni få se hur er ser ut just nu. Medan jag kommer att pausa lite i bakgrunden. I alla fall, detta borde du tänka på innan du själv vill testa att vattenfasta. Var över 18 år, eftersom när du är yngre än 18 växer din kropp fortfarande väldigt mycket och din kropp behöver näringen, vitaminerna för att kunna växa. Nummer 2. Känner du obehag eller mår väldigt dåligt, bryt din fasta på en gång. Lite ont i huvudet kommer du nog att få, men skulle det bli helt odrägligt med huvudvärk, bryt då. Och då kommer vi till tips nummer 3. Har du aldrig fastat förut, gå inte på 3 dagar eller mer på en gång, utan testa 1-2 dagar först. Bryt fastan och testa någon dag längre nästa gång du testar att fasta. Nummer 4. Syftet med vattenfasta är att återställa och reparera kroppen, inte att gå ner i vikt. Alltså huvudsyftet ska vara att återställa kroppen och reparera kroppen, och inte att gå ner i vikt. Nummer 5. Har du någon medicin som du tar eller liknande, sök upp en läkare och fråga hur vattenfasta kan påverka dig. Alltså var försiktig och kolla gärna upp fakta först. Jag kommer inte fasta i 5 dagar på några år, mer i alla fall. Stort sjukt sjukt tack för att du tittade på denna video. Jag hoppas ni vet vad jag brukar säga, och det är, kom ihåg att med tacksamhet så kommer också lycka. Vi ses i nästa video.